și cu 3 nu-l 8 a, zice, lot f of x, x scrie, f of x, elică mea. X oprit-l 3, să trehar med, 3x. Bestem, x scrie o, f of x, f prim x, mena de eu. Să arui 3, multiplicare me, x oprit-l 3, să trehar med, f, dividare me 3, multiplicare me, x oprit-l 1, să trehar med. Therefore, we 3x oprit-l 2, să trehar med, 3. Therefore, at men har, blir 1. B, f primet. Så vi kan använda den då. Därför vi har fått redan. Så 3 multiplicerar med 1 upp till 2. Så 3 med 3. Då blir det 0. C. F prim 0. Så vi 3 multiplicerar med 0 upp till 2. Så 3 med 3. Då blir det negativ 3.